Clara Henry är en av de största youtuberna i hela Sverige. Hon har haft en show på Kanal 5, varit med på bokmässan, hostade Melodifestivalens humorinslag 2014 och kommer leda Melodifestivalen nu i år. Hon är lite av en gullegris för media kan man säga. De skriver till och med en artikel om vilket feministiskt geni hon är när hon rakar sig under armarna. Jag tror inte jag hade fått samma uppmärksamhet ifall jag rakade pungen. Men okej. Det intressanta med Clara Henry är att hon är så jävla ointressant. Och ändå har lyckats bli den största kvinnliga youtubern i hela Sverige. Jag fattar inte hur hon lyckas med det, men varenda video hon gör är tom på substans. Till och med när hon ska prata om ett djupt politiskt ämne som feminism. Men det ska vi komma in på lite senare. Först ska vi etablera en baseline för att sammanfatta vad hennes kanal går ut på. Det här är en 5 minuter lång video där hon beskriver hur hon brukar prata högt för sig själv när hon är ensam. Väldigt insiktsfullt ämne där. Jag ser att den har 150 000 views. Människorna som kollar på den här skiten är ett argument för att återinföra koncentrationsläger. Det här är en video om nässpray där hon beskriver hur hon inte kan snyta sig. Här sjunger hon låtar till en felaktig clickbait-titel. Och här är en video där hon berättar om hur hon skrev sitt namn på en vägg när hon var liten. Den fantastiska stora twisten är att färgen var permanent. Nej, gud vad busigt. När jag gick i högstadiet så la jag en teckning av en ilsken röd kuk i en lärares skåp och tände eld på en papperskorg. Och när de gav oss skrivuppgifter på svenskan så brukade jag svara med att skriva erotiska noveller som man fick läsa upp högt för klassen. Det känns som att jag har gjort lite mer diagnosvänliga saker än vad du har, Clara. Men jag tycker inte det är värt att göra en video om det. Hennes mest sedda video är "Jag har små bröst", där hon förklarar att det är okej att ha mindre bröst. Väldigt rebelliskt där. Jag undrar ifall jag hade blivit hyllad som en feministikon ifall jag gjorde en video om hur liten kuk jag har. Gud, vilken normbrytare du är. Åh, du är så modig som slår mot idealen. Hashtag fuck idealen. Det är inte budskapet jag stör mig på här. Jag tror de flesta killar gillar pattar oavsett vilken storlek de kommer i. Det som stör mig är den otroligt torra leveransen. Hennes skådespeleri är på samma nivå som svensk amatörporr. Hon är ungefär lika karismatisk som Johan Wilde. Härmed presenterar jag för er varför jag är nöjd med mina små krusbär. Redo för en ny vända? Nu ska Jens här ta hand om dig. Men den allra värsta videon som verkligen fick mig att inse hur blåst hon är videon där hon förklarar varför hon blev feminist. Jag är före detta feminist och jag vet att detta är ett djupt ämne där det finns plats för många argument och nyanser. Men istället så valde hon att lyfta fram den mest banala skiten. Jag kan bli helt darrig av ilska när en kvinna med samma kompetens och samma erfarenhet som sina manliga kollegor ändå tjänar mindre. Är du säker på att du inte blir darrig och skakig för att du inte kan ett piss om någonting och därför i brist på annat så väljer du att reagera känslomässigt? För om du verkligen vore seriös med dina åsikter så har du sett till att kolla upp vad forskningen säger innan du skaffar så starka åsikter. Och det utredningar visar är att kvinnor tjänar mindre för att de väljer att tjäna mindre. Om kvinnor tjänade lika mycket som män så skulle det vara orättvist, för män jobbar heltid i högre utsträckning och fler timmar övertid. Kvinnor däremot sjukskriver sig oftare i alla yrkesgrupper. De tar ledigt oftare, de blir gravida och kan inte jobba. De väljer att stanna hemma med barnen och de väljer oftare lågavlönade yrken. Efter att man har kontrollerat för skillnader i yrke, sektor, utbildning, ålder och arbetstid så är den oförklarade löneskillnaden 4,6%. Och lön grundas ofta på information som saknas i statistiken, till exempel meriter, kompetens, motivation och andra egenskaper som anställda kanske har eller inte har. På grund av detta är det svårt att fastställa om oförklarade löneskillnader beror på ren diskriminering eller relevanta skillnader i egenskaper. Jämställdhetsombudsmannen gjorde en granskning 2006-2008 där man kartlagde nästan 1 miljon anställda och fann att bara 1,6% hade omotiverat låga löner, så de fick sin lön justerad. En stor svensk översiktsstudie som granskade från 1970 till 1990 fann att lönediskriminering inte längre är ett problem.
Denna myt avfärdades alltså för länge sedan. Och du vet hur feminister brukar klaga på att män är överrepresenterade som chefer och så vidare. Nationalekonomiska studier köper inte teorin om patriarkalt förtryck. Precis som med löneskillnader så kan man se att när man väl har kontrollerat för individuella faktorer som ålder, utbildning, arbetstimmar, heltidstjänst och så vidare, så visar det sig att kvinnor avancerar lika snabbt som män med motsvarande kvalifikationer. Högskoleverket gjorde en omfattande analys 2011 och fann att det är små till inga skillnader i kvinnors möjligheter till att avancera som professorer och forskare. Andra studier visar samma sak, denna från 2011 och denna från 2012. Det händer säkert att omotiverad lönediskriminering på sexistisk grund förekommer, men det är inte det övergripande strukturella problem som Clara Henry försöker utmåla det till. Men det är väl jättebra att Clara Henry inbillar sin publik på 100 000-tals tjejer att de inte har en chans i Sverige. Det måste göra underverk för deras självkänsla. Ja, det hjälper dem verkligen att sikta på sina drömmar i livet. Vi lever uppenbarligen inte på 50-talet. Det är olagligt att göra det som Clara Henry beskriver. Så om någon verkligen upplever renodlad diskriminering så har de rätt att stämma arbetsgivaren. Och jag uppmanar verkligen alla kvinnor att göra detta. Så att vi kan ta död på äkta sexism och efterblivna feministmyter på en och samma gång. Kort och gott, kvinnor tjänar mindre för att de väljer att tjäna mindre för att de prioriterar familj. Jag kan däremot tycka att undersköterskor och folk som jobbar inom vården förtjänar högre löner med tanke på hur fruktansvärt hårt de sliter. Men det är ju en klassfråga. Det är inte en könsfråga. Jag har velat ta upp detta ämne så jäkla länge. Men jag har inte vågat. Visst, jag vågar prata om mina små bröst. Jag vågar prata om min första mens. Men tror fan att jag vågar prata om feminism när jag vet att det finns ett oändligt antal antifeminister där ute som kan konsten att ge folk ont i magen av hot och hat bara någon nämner ordet feminism. Vadå att kvinnor har det sämre? Vem är det som får stanna hemma och chilla hela dagen medan någon annan jobbar? Jag får inte ont i magen när folk ber mig ta livet av mig. Jag får ett diamanthårt stånd, men jag får inte ont i magen. Så du är väl bara en fjolla, helt enkelt. Tycker du verkligen det är inspirerande för unga tjejer att vara så där svag och mjäknällig? Jag pallar inte med att dagligen läsa löpsedlar med rubriker som "Så här förlorar du 10 kilo på en månad" och "Kolla in Lady Gagas viktuppgång". Men inte fan kan människor någon gång få vara nöjda med sina höfter och bröst och magar utan att media ständigt kommer med sitt osynliga förtryck. Du fattar väl att det är kvinnor och bögar inom modebranschen som är det största problemet när det kommer till skönhetsidealen. Det är de som hetsar allra mest kring kvinnors utseende. Män har så låga krav så att det är absurt. Vi kommer att knulla precis vad som helst. Medan kvinnor lägger oproportionerligt mycket tid på att diskutera andra kvinnors ögonbryn. Män skiter i ifall ni fixar era naglar. Eller ifall era ögonbryn är perfekt symmetriska. Eller ifall det putar lite här och där. Och ifall det finns någon kille som bryr sig om den där skiten, så är han bög i förnekelse. Jag säger inte att det inte finns metrosexuella fjollor till män också. För män, det gör det. Det finns vissa killar som tänder på modellstereotypen. Men det största problemet är fortfarande kvinnor och modebögar. Jag vill skrika högt när någon drar "kvinnor ska stå i köket" skämt. För det första så suger jag på att laga mat. Och för det andra så hjälper det ju knappast till på vägen att ta bort de sjuka normer som vårt samhälle är byggt på. Jag håller med. Kvinnor ska inte stanna i köket. Vi har ju sovrummet och toaletten också. Varför skulle man begränsa kvinnor till köket när det går att få en avsugning medan man skiter? Det är helt orimligt! Nej, men seriöst, men fan skriker högt av dåliga skämt? Det säger ju mer om dig än vad det gör om någon annan. Om du har problem med enformiga skämt så får du väl öka mångfalden och börja dra egna skämt som dissar män. Eller tror du på fullt allvar att män inte kan hantera det? Jag kommer ihåg den här gången som Clara Henry klagade över våldtäktsskämt. Komikern Carl Stanley skrev en tweet om hur Pernilla Wahlgren blev våldtagen av Pikachu, vilket ledde till Dolly Style. Då dyker Clara upp och säger att det är inte okej, för det är inte roligt.
Så det är inte okej. Nej, det som inte är okej här är din totala brist på humor. Din fitta är så jävla torr att man hade kunnat lura araber att det går att borra för olja där. Och att du använder din vaginala vätskebrist för att försöka tysta andra människor, det är inte okej. Det finns ingen normaliserande effekt här. Folk skrattar åt våldtäktsskämt just för att de är hemska. Det är roligt just för att det är fel. Det är så mörk humor fungerar. Det är ett erkännande av vad som är god moral och dålig moral. Och ett sätt att förhålla sig till dessa som gör att man inte går under. Det är ju bättre att skratta åt något och avdramatisera det än att bli deprimerad av det. Men det kanske bara är jag, och det säger lite sig självt. En människas värderingar kommer för fan inte påverkas av ett skämt. Humor har en avdramatiserande effekt som gör att tunga ämnen blir lättare att smälta. Det finns hur många skämt som helst om 9/11, men det har inte gjort att någon tar terrorism på mindre allvar. Sen fortsätter hon med att säga att våldtäktsskämt är triggande. Trigger warnings har ingen basis i seriös vetenskap. Riktiga psykologer säger att om man undviker sitt trauma så blir det bara värre. Och trigger warnings är i princip värdelösa eftersom minnen av det hemska kan vara sjukt personliga och specifika. Till exempel kan en röd tröja trigga någon lika hårt som att man börjar prata om våldtäkt ifall det är vad förövaren hade på sig under övergreppet. Och krigsveteraner som förlorat sina vänner i strid blir triggade av fyrverkerier. Betyder det att vi ska lägga av med fyrverkerier? Ifall man upplever att man blir triggad av lite allt möjligt så behöver man riktig psykiatrisk hjälp och kanske MDMA. Inte censur. Men inte fan kan människor någon gång få vara nöjda med sina höfter och bröst och magar utan att media ständigt kommer med sitt osynliga förtryck. Jag håller med. Media är väldigt ytligt och utseendesfixerat, men nu är ju du en hora åt samma maskin. Eller hur? Du har blivit omfamnad av media som en ikon, så du kan ju knappast klaga på media längre. Hade en patriarkal media omfamnat feminister? Är du någon slags husplatte? Eller, platte funkar inte, du är en svennebrud. Är du en husbitch, må tro? Men allra mest förbannad blir jag på att varken män eller kvinnor idag kan uttrycka såna här åsikter utan att andra kommer sig ner på en, eller dra förhastade slutsatser om en, eller attackera en på internet med tonvis av oprovocerat och anonymt hat. Du är inte en rebell på något jävla sätt. Du hade inte kunnat vara mer socialt accepterad med skiten du säger. Och det faktum att du fick en show på Kanal 5 bevisar just det. Tror du att jag skulle få det? Sen låter det inte som att du klarar av demokrati. Yttrandefrihet är inte en garanti för att folk inte kommer ifrågasätta dina efterblivna åsikter, för det är de. Du har inte fakta på din sida här. Och att säga åt folk att ta livet av sig är en tradition på internet, och så ska det vara. För det garanterar det fria ordet. Fula känslor är ledstjärnor för våra värderingar. Man blir inte arg över sånt som man inte bryr sig om. Och det värsta som finns är inte hat. Det är apati. Och politiker älskar apati, för apatiska människor säger inte ifrån. Börjar man tumma på vilka känslor som är tillåtna, så börjar man snart också tumma på vilka åsikter som är tillåtna. Och den snöbollseffekten bör vi bara undvika. Jag är dock skitglad om detta skapar någon form av debatt. Men snälla, tänk på vad ni skriver till varandra i kommentarerna. Kränk inte mig eller någon annan i kommentarerna. För folk kan få ont i magen och svårt att sova. Det visar verkligen vilken bortskämd svenne du är. Ifall du får ont i magen av en diss, så är du söndercurlad så in i helvete. Då är du verkligen inte van vid att behöva hantera riktiga problem i livet. Det otroliga med Clara Henry är att hon kallar sig feminist, men hon tycker det är viktigare att prata om mens än att prata om hedersvåld och barngifte. 40 000 flickor i Sverige är könsstympade. 70 000 ungdomar är rädda för att bli bortgifta mot sin vilja. En undersökning i Stockholms förorter visade att 83% av unga flickor får inte ha killkompisar. 54% får inte delta på skolutflykter med övernattning för att föräldrarna är rädda att de ska ha sex. 81% av pojkar känner att det är deras ansvar att se till att systern inte skambelägger familjen. Och 73% av flickor får inte ha sex före äktenskapet. Men du ska sitta där och snacka om mens?
Det var din stora feministkamp går ut på. Mäns och helt rättfärdigade löneskillnader. Du är en sån vit jävla privilegiumprinsessa. Utnyttjar feministämpen för att rida på en trend för vita medelklasskvinnor. Det finns unga tjejer i Sverige som inte kan se fram emot sommarlovet för att det kanske betyder att de måste gifta sig med en 50-årig gubbe. Ingen jävla svennebrud måste oroa sig för det ödet. Du hade kunnat använda din plattform för att lyfta viktiga kvinnofrågor på riktigt och hjälpa dessa kvinnor. Men istället så vänder du dig bara till blåsta fjortisar som har det relativt bra i livet. Folk tycker att min mens är äcklig. De tycker att blod blandat med fittsaft är äckligt. Hur kan de göra det? Yeah, den här bruden blev skjuten i huvudet för att hon ville gå i skolan. Men man är ju förtryckt i detta fruktansvärda patriarkala Sverige där jag som vit kvinna kan utbilda mig till precis vad fan jag vill. Jag kan skaffa precis vilket jobb jag vill. Men det skulle ju innebära att jag faktiskt måste kämpa för det. Och det är inte okej, så vi måste ha kvotering. Lyssna på Gudrun, vi måste ha kvotering. Du är vad man kallar en bekväm feminist. Du kritiserar sådant som är tryggt och säkert. Sånt där du aldrig behöver riskera din fina, klämkäcka, politiskt korrekta image. Nu ska jag gå och krossa patriarkatet. Du menar samma patriarkat som låter dig blogga om patriarkatet? Samma förtryckande, hemska patriarkat som låter dig bli en rik kändis och mediaikon. Om patriarkatet verkligen är en förtryckande institution som genomsyrar den globala kulturen så har kvinnor under patriarkatet fått rösträtt, kvotering, juridiska fördelar, massivt mediafokus och andra privilegier som män inte har. Vi brukar snacka om att män har alla privilegier. Jag tror inte att jag hade kunnat skriva en bok om fisar och blivit inbjuden till TV4s morgonsoffa. Om det finns ett patriarkat så gör det ett ganska jävla kast jobb. Med tanke på att män missgynnas i ungefär lika stor grad som kvinnor. Att det finns enstaka gubbjävlar i bolagsstyrelser säger ingenting om hur män i allmänhet har det. Överrepresenterade i självmord, störst offer för våldsbrott, överlägset ledande i olyckor på arbetsplatser och dödsfall på jobbet, förlorar automatiskt vårdnadstvister om sina barn och så vidare. Och som skitmycket feminist kan jag därför ibland har lite svårt att förstå folk som ställer sig emot feminismen. Jag vill liksom fråga er, för jag är genuint nyfiken, om ni faktiskt vet vad feminismen jobbar för. Så om svaret var ja, om ni vet vad feminismen jobbar för och ändå säger att ni motsätter er den, kan ni på samma gång ärligt säga att ni tycker att den sociala, ekonomiska och politiska jämlikheten mellan könen är någonting dåligt? För nej, feminismen handlar, trot eller ej, inte om att utrota män från jordens yta, utan om, och håll i er nu, rättvisa. Jag tror vi har annorlunda syn på jämställdhet. Jämlikhet för mig som antifeminist är att alla människor, oberoende av kön, ska ha samma möjligheter och skyldigheter. Jämlikhet för en feminist är att allting ska vara 50-50 och kvotering är jätteviktigt på grund av könsrepresentation. För feminismen beskriver patriarkatet som ett problem och definitionen av patriarkat är helt enkelt ett samhälle där män har majoriteten av maktpositioner. Så det enda feminismen bryr sig om egentligen är att medelklasskvinnor ska få fuska in sig till överklassen via kvotering. Det är därför de alltid babblar om fler kvinnor i bolagsstyrelser, men inte fler kvinnor bland vaktmästare, sophämtare och gruvarbetare. Problemet med feminism är att man får en massa efterbliven skit på köpet. Som Sara Larsson. Feminismen förutsätter att kvinnor är förtryckta och har det mycket värre än män. Men man kan faktiskt tycka att män och kvinnor har det ungefär lika illa, men på olika sätt. Och därför är jag inte feminist. Tycker ni att det är fine att våldtäktsman efter våldtäktsman frias eftersom det var otydligt vad offrets nej egentligen betydde? Eller för att offret var berusat? Nej, det gör vi inte och det har inte ett piss med feminism att göra. Feminister är inte de enda som är emot våldtäkt. Och det är fruktansvärt jävla perverst att du ens skulle antyda det. Jag menar, den sortens halmgubbar
ägnar jag mig inte ens åt när jag skämtar. Alla som inte är feminister är våldtäktsmän. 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 Jag gjorde faktiskt en video där jag förespråkade samtyckesundervisning och många män och antifeminister höll med mig för att jag inte förde samma efterblivna polariserande retorik som en blåst feminist. Så det säger ganska mycket tycker jag. Och det är klart att jag är feminist. Men i grund och botten är det faktiskt inte en titel som det handlar om. Det handlar om att denna snedfördelning faktiskt påverkar alla. Det heter ju feminism för att kampen från början har sitt ursprung i kvinnorättsfrågor. Och man jobbar fortfarande svinmycket med dessa och andra frågor. Men även med mäns rättigheter. Det där är rent jävla skitsnack. Feminister snackar inte om mäns problem. Och när vi snackar om mäns problem så hånskrattar feminister och stämplar oss som vita kränkta män. När har Clara Henry någonsin gjort en video som fokuserar på mäns problem? Att män ska kunna ta ut pappaledighet, psykisk ohälsa hos män som kanske inte tas på allvaret, som vi lär oss från att det är små att män inte ska visa känslor. Ja, det här räknas inte. Du tog två saker och spenderade 20 sekunder av en 7 minuter lång video med att prata om macho-ideal. Det är det enda du hade att säga om mäns problem. Och enda anledningen till att du ens gjorde det är för att försöka ragga snubbar till en politisk rörelse för osäkra, neurotiska kvinnor. Som annars brukar spendera ganska mycket tid på att beskriva män som härskare och förtryckare. Den enda gången feminister snackar om mäns problem är när man kritiserar dem för att inte snacka om mäns problem. Och då säger de något i stil med att ja, men jag bryr mig om det där också. Men det är ett resultat av patriarkatet. Så ifall vi bara ger feminister det de vill ha, så kommer det bli bättre för män också. Som en bonus. För det är inte huvudgrejen, det är en bonus. Vem av er är game på att kvinnor rent teoretiskt jobbar gratis efter klockan 15:57 eftersom statistiken visar på könsrelaterade löneskillnader? Jag älskar hur du kollade upp statistik och sen sket fullständigt i förklaringen till statistiken. Och när det kommer till kultur, då finns det ett test att göra för att se om kvinnor får ta någon plats. Om du till exempel tittar på film, då kan du göra någonting som kallas för Bechdel-testet, vilket innebär att 1. Filmen måste ha minst 2 kvinnliga rollfigurer, 2 som pratar med varann, 3 om någonting annat än män. Varför ska man slänga in en scen där kvinnor snackar skit? Hur skulle det gynna någonting? Enligt Bechdel-testet är Sagan om ringen sexistisk. Samma sak med Harry Potter, Star Wars, Avatar. Med andra ord är ditt test inte värt ett piss. Har någon av er tänkt på fruktansvärd sexism när ni kollat på dessa filmer? Samtidigt så är Die Hard en av filmerna som klarar testet. Tycker du verkligen att Die Hard är mindre testosteronfylld och mindre ultramacho bara för att den har en scen med pratande kvinnor? Sensmoralen här är alltså att man bara hade kunnat göra Die Hard-filmer och kalla det för feminism. Det var allting jag ville prata om idag. Nu ska jag, vänta in kränkta kommentarer från folk som inte gillar när kvinnor höjer rösten. När kvinnor höjer rösten. När kvinnor höjer rösten. Det är otroligt hur mycket värde du tillskriver din egen fitta. Jag tror att folk ogillar när idioter öppnar käften, så det är väl därför du får kritiska kommentarer. Men snyggt att du kör könskortet. Det är verkligen det sista jag skulle förvänta mig av en trendig feminist.